Moderaternas partistämma 21 oktober 2023. Är det verkligen bokstavligt talat Moderaternas uppgift? Vad hände med L, KD och SD? Vi ska inte investera oss ur den ekonomiska krisen samtidigt som försvarsbudgeten dubbleras. Vi ska inte investera oss ur krisen. Menar Moderaterna att en satsning på försvaret är en satsning på välfärden? Kära vänner, får jag störa ett ögonblick? Tusen tack, hörni. Kära vänner, får jag störa ett ögonblick? Tusen tack, hörni. För ett år sedan vann vi valet. Efter 8 år med ett svagt vänsterstyre, helt utan riktning, så fick Sverige en borgerlig regering som nu samlar en majoritet i Sveriges riksdag. Men vi vann inte valet bara nationellt, utan vi vann också valet i många kommuner och regioner. Med gemensamma krafter tog vi över för att få ordning på Sverige. Kommuner och regioner. Med gemensamma krafter tog vi över för att få ordning på Sverige. Nu är det alltså vårt ansvar. Bokstavligt talat, vi som har samlats här inne i Umeå. Det är vårt ansvar att lotsa landet genom en mörk och svår tid. Är det verkligen bokstavligt talat Moderaternas uppgift? Vad hände med L, KD och SD? Vi gör det med energi, vi gör det med engagemang, men vi gör det också med ett stort mått av allvar. Inte i modern tid har Sverige stått inför så många och så stora problem som vi står inför just nu. Vi har tillsammans fått väljarnas mandat att lösa problemen och sätta Sverige på ny kurs. Det förtroendet ska vi alla vara mycket stolta över. Men om vi lyfter blicken en aning och ser på den politiska utvecklingen över mycket längre tid, så har vi skäl att vara stolta över något helt annat. Vi har vunnit vår tid. Vårt parti har vunnit kampen om vår tids riktigt stora frågor. Vi ska inte investera oss ur den ekonomiska krisen samtidigt som försvarsbudgeten dubbleras. De kommande 4 åren har vi 4 riktigt stora uppgifter framför oss. För det första, vi ska ta Sverige igenom tuffa ekonomiska tider. Vi vet hur illa det går när hög inflation, stigande räntor, låg tillväxt biter sig fast. För Sverige har varit där förut. Min regering kommer inte upprepa misstagen från 70-talen och 80-talen. En del tycker att det svaret är för trist. De vill satsa sig ur krisen, som det heter. Vi ska inte investera oss ur krisen, men dubblerar försvarsbudgeten. Låna mer, spendera mer, ösa på. Hoppas att inflationen kanske sjunker ändå. Till dem säger vi, glöm det. Det blir inga experiment. Och om det är tråkigt med ordning och reda i statsfinanserna, då är vi gärna ansvarstagande tråkmunsar. Men vi... Men vi lämnar inte välfärden och hushållen i sticket. Tvärtom. Vår enskild största satsning är på välfärden. Menar Moderaterna att en satsning på försvaret är en satsning på välfärden? Vad betyder egentligen ens välfärd? Är välfärd för mig samma sak som välfärd för Ulf Kristersson?
samtidigt som vi sänker skatten för löntagare och pensionärer. Vi gör det som är viktigt och vi gör det som är riktigt. För det andra, vi stärker den inre och yttre säkerheten. Hur ska den yttre och inre säkerheten lotsa oss igenom den ekonomiska krisen? Det fasansfulla terrordådet i Bryssel är bara ännu en påminnelse om hur sårbart Sverige är i en tid av krig, extremism och påverkansoperationer. Vi för Sverige in i NATO och vi rustar upp det svenska försvaret. Nästa års försvarsbudget är dubbelt så stor som den för 2020. Dubbelt så stor. Moderaterna ska inte investera Sverige ur krisen, men dubblerar samtidigt försvarsbudgeten. Tack för att ni tittade. Stötta kanalen. Swish 0735 309507 eller paypal.me/martinstensoo.